Hej på er! Välkommen till Fire Mike testar. Och idag tänkte jag testa en maträtt. En chicken fried rice. Vet man vad det betyder? Kyckling, friterat ris eller något sånt där. Det är en sån här inga som man ska ha när man är ute på camping och liknande. Frystorkad mat. Så ser vi kan få upp den. Det är inga problem. Det ska ligga en liten påse där som vi kan ta väck, som vi ska äta upp. Så ser det ut. Ni ser det kanske antagligen där. Det luktar gott i alla fall. Och så ska jag ha 3 dl vatten i den, kokande, och jag har redan förberett med kokande vatten här. Sådär. Ska vi hälla i detta i påsen. Bäst att sätta ner den kanske, så. Så där, och så skulle man röra om det lite grann. Så att det inte ligger någonting i botten. Så där. Det var så långt, och så ska vi återförsluta denna. Ja, då gick det nog kanske, så, för den står där, och så nyttjar vi äggklockan, 8 minuter, så, då är det bara att vänta, ring, klocka, ring, nej, nu så, yes. Då ska vi se. Får vi återgå till den här lilla middagen igen. Ja, okej. Okay. Där var rinnande. En sån rinnande mått. Vi får gå och äta den och se om jag överlever. Så där, då har vi kommit till bordet i alla fall. Ska prova den här. Ja, jag trodde det inte skulle vara soppa det här. Men det är det ju. Riktigt så här. Jag trodde det var mer torrt. Men, vi får se. Det är varmt det där. Ja, lite dålig med kryddor. Får jag säga. Smakar inte så mycket. För min del hade kunnat vara starkare. Det smakar inte så. Saltet hade kunnat vara lite mer också. Men jag vet inte om inte man ska ha för mycket när man är ute och kampar och sådär. Men smakmässigt annars är det rätt okej. Råvaran är ju goda. Det är någonting som är lite mjöligt på. Det är risen. Det är mjöl utav sig. Men det går ju livnära sig på. Hade det inte funnits någon annan mat att tillgå. Det har gått en halv vecka så det hade varit helt höjda mat. Men jag kan inte rekommendera den här maten om du bjuder hem din flickvän på en liten middag på kvällen och bjuder på detta. Då är du ganska ensam om du äter det.
en svärmor är helt okej att bjuda på den. Men jag trodde aldrig skulle vara så våt. Och dessa gröna bönor. De är jag inte så glad för. Men. Man har provat det i alla fall. Lär man ju inte svälta ihjäl med den här maten. Och rejäl portion är du med på den. Nu har värmen gått ner så att nu kan man börja sleva i sig. Jag undrar vad det är för kött de har, eller vad är kyckling? Det där smakar konstig konsistens på den. Det är träaktig konsistens. Den är så behaglig. Det är som tugga på en träbit i den här. Så den är inte så jävla god. Men man får mat i sig. Och ni får veta om jag inte ska köpa. Denna rekommenderar jag bara i nytt som nödfall. Börjar tryta på tallriken. Man får ju hoppas att inte magen blir helt uppror efter den här maten i alla fall. Så du har inte mycket kvar. Så. Det hade varit duktigt att äta upp hela min middag. Men kortfattat, vad ska jag säga om den? Den går att överleva på, men det är fan ingen höjdare. Så att den är ätbar och man överlever. Hade det inte varit det så hade jag inte fått mer, jag hade fått ännu mindre. Men jag sätter en trea på denna utav 10. Tack för att den går att äta. Och den är också inköpt på XXL. Ligger väl på 25-30 kronor någonting. Och med tanke på överlevnadsgrejen, att man bara ska överleva, då var det helt okej pris. Men i mat och godhet så är det fan inte värt de pengarna. Bättre att köpa ett gäng morötter och med sig och tugga på. Men, skitsamma. Nu har vi testat denna. 3 poäng utav 10. Ha det bra med er. Hej hej.